Kion är inte ond. Är du säker? Det är jag. Kion kommer aldrig att bli ond. Bestie har rätt. Om det är något vi vet säkert. Något som vi vet är sant. En vän som man tar hand om kommer göra likadant. Så om vår vän är ledsen och har det lite svårt, även om han surar, så kämpar han så hårt. Så tänk inte tanken, han är inte elak. För vi vet varför han lämnar oss här. När han är deppig och har det jobbigt, så ska vi alltid finnas där. För den är vi tillsammans här. Vi kommer aldrig vara isär. Ja, den är vi tillsammans är. Nu och för alltid så står vi här. Vi har kämpat än så länge, jobbat hårt och hängt och likt. Men ibland kan saker ändras och det kan kännas lite sikt. Men vi kommer kämpa och honom hjälpa. Det är ju faktiskt uppenbart. Fast vägen har varit lång, så tar vi ett nytt språng. Och vi kommer finnas här såklart. För den är vi tillsammans. För allt man behöver, vänner de hjälper en tills det går över. Vi skulle göra vad som helst för vår vän. En för alla och alla för en. Livet kan vara tufft, men om vi hjälper till kan han nog klara vad han än vill. Litar han på oss, hans lejonvaktsvänner, lyckas vi med allt, det är det vi känner. För vem är vi tillsammans?